han hoppar den här lördagskvällen i Budapest. Det är 6:10 nu. Och ribban känner inte ens av att han kommer där uppe och flyger över. Då måste Obiena spara till 6:15. Det sista hoppet han har. Om man nu verkligen känner något hopp. Nej. Tror vi väl inte att han gör. Så här såg det ut vid 6:10. Och guldgreppet börjar bli allt mer. Och Armand Duplantis är världsmästare i stavhopp även 2023. Det står klart sedan Ernest John Obiena rivit sitt sista hopp på 6:10. Svensken försvarar VM-guldet från Oregon förra sommaren. Men VM-guld och övertygande. Men det kändes bra. Det kändes bra. Jag kan inte klaga. Allting kändes bra. Min 5:75 hopp. Ja, det kändes lätt. Så jag känner mig redo. På läktaren. En kram av Desiree England. Snudd på omöjligt för Greg och Helena Duplantis att komma fram till sonen. Ja, nu lyckas man.